Gömmen Scientist här med äventyret avsnitt 64, och i förra avsnittet så hittade jag det här skeppet, och jag tänkte ta hand om det och försöka att inte spränga det som jag gjorde sist. Då var det ju dock en creeper som var problemet, och vi får hoppas att vi inte hittar någon sån nu. Nu är det lite grafiska glitchar här, vilket jag stör mig på, men det beror nog på att jag har installerat Optifine för att försöka motverka den låga frameraten jag haft med andra uppdragen, eller uppdrag, tidigare avsnitt. Och de har ju vapen och grejer här. Ja, de är galna. Vart har vi... men här finns det väl ingen TNT, så här skulle han kunna sprängas. Fast helst inte. Alltså, de här... Åh, oh, nej! Undrar om... Åh, shit, här är vi döden också! undrar om han... Han har jag inte sett på länge. Undrar om han... Normalt spanar... Oj, hej. Hej, hej. Oj, vad mycket av det är. Jag måste bara tända lite också. Plupp, och så kan vi... Boom! Jag hoppas inte att det tänder på krutet. Nu ska vi se. Åh, vad det låter. Oj, oj, oj. Smackeli bang, bam, boom, eller boom. På den... Okej. Okay. Här håller de på att hila varandra. Det får ni inte göra. Två stycken av er finns det. Inte länge till, inte. Nu får ni lägga av. Hej, du har en pistol, du är död. Och han har en pistol. Och han är död. Och han har en pistol. Och han är död. Och hej, hej, hej. Vad är det? Jag förstår inte. Nej. Jag måste faktiskt... så där då. Jag hade ju hoppats att det skulle... Är det bättre? Det är lite buggigt med ljuset. Men det är ju av de där kanske. Okej, okay. Så kan du det. Aj. Så, då var det med dig. Jaha, ja. Vart... Hallå, döden. Vart tog du vägen? Ingen aning. Okej. Okay. Där var det någonting som tog 16 skada. Det var ju intressant. Okej, jag fick en konstig... Åh, hej! Åh, hej! En sån här spök-enderman. Hej, tror inte att jag inte ser det. Så, där dog han. Åh, hej! Ett farligt får. FF. Okej, räckte det? För jag tror jag dödade han. Hej. Då nu försvann han. Så, okej, okay, nice. Då ska vi se. Jag glömde att starta timen. Det var ju vanligt. Då ska vi se. Bort med gunpowder, bort med sånt. En freezer rate axe increases underwater cutting speed. Var ju inte illa. Så man kan mina snabbare under vatten. Inte för att jag använder den direkt, men vem vet, kanske i framtiden. Alltså, det är mycket spindlar här nu någonstans. Nu ska vi lägga alla essenser där. Bra, bra, så kan vi lägga in den också. För den kommer jag inte använda, den essens. Så, bra, då ska vi se vad som finns här. Åh, hej, hör du, skjut gärna inte på TNT'n. För den... Åh, hej! Oj, jäklar! Är det spindelspaners eller är det bara... Jag vet liksom inte. Okej, okay, hej, hej på er. Hej, hej. Ja, där hade vi en till och en spindel. Och hur kunde jag missa dig som egentligen? Nice! Det var ju här, om det är någon som såg, jag tror det var avsnitt 11 eller något, när jag var i ett sånt här piratskepp sist. Och så kom jag härifrån. Och så var det en creeper här. Som bara pangelipang. Och så sprängdes hela bakdelen av skeppet. Och nu vet vi varför. Lite så här. Lite så här. Sådär. Nu måste jag bara. Jag blir lite orolig för hur man gör här. Men det var bara så. Okej, okay, nice. Då är det lugnt. Då tar jag all TNT. Så kan vi spränga någonting sen. Bara för skull. Fast inte den här båten. Göra ett stort hål bara. Bara för att vi kan. TNT är ju underbart kul. Så, tack för den.
Och så har vi en kvar där. Och sen så är det mer här. Ohohoho. Och så finns det mer TNT uppe vid kanonerna där. Och så har vi lite loot. Och så ska vi se om vi kan döda den här. Oj. Jag får göra som så. Att lägga bort en regeneration behöver jag inte. Vi har mer essenser och så. Night vision. Det var trevligt. Okej. Okay. Då ska vi se. Stort krutlager här. Åh, ge mig den sista. Så. Nice. Okej. Okay. Och så fick vi mer essens där. Så vi kan pluppa in där. Och så string behöver jag inte. Så den kan vi lägga bort. Och night vision var ju inte illa. Jag vill inte ha dem här i mitt inventory bara. Så, jag behöver inte ben heller. Jag behöver inte järn. Så kan vi väl säga. Och så har jag massa skräp här. Ah, jag gillar inte skräpet. Skräp. Essens. Så, fint. Och så lite XP. Och där tyckte att jag såg något, men det gjorde jag inte. Så då tar jag och äter en brödbit. En liten brödbit. Och så kan man ju ta... Jag vill ju bara... Jag vet inte hur den här... Oh, blir så rädd. Ja, det var TNT. Okej. Okay. Jag tänkte, jag vet inte hur de här kanonerna funkar om de... Den tänder ju den. Men den har ingen dispenser så. Jag kanske... Jag provar en. Men... Hej. Han har inte sett mig än. Oh, shit! Spräng inte ut i tid! Okej, det är lugnt, det är lugnt. Oj. Okej, bra. Jag ska bara ta bort det här också. Eller den kan vi ha kvar. Oj, shit. Jag vill bara inte att någonting ska sprängas, så ta bort allt. Jag blev rädd för vattnet, för jag såg det var fire essence jag slog, men det känns inte riktigt så bra att använda på något som man kallar TNT. Men det gick ju bra, så då kör vi vidare och tar resten. Och vad jag ska spränga saker sen. Jajamän. Och här var det inget mer. Okej. Okay. Kan du vara god och inte spränga... Vart tog du vägen? Okej, okay, de finns inte. Då tar vi resten. Jag får börja bli bättre på det där. Så, bort med dig. Och så kan vi ta den och resten av TNT här. Så... Undrar om jag har missat något bara för att jag slår sönder den. Här kom den tillbaka på något sätt. Sweet. Och slänger bort den igen. Oj. Jajamän. Nej, men det här är kul. Tycker jag i alla fall. Så. Och sen plupp. Sådär. Och så möter vi upp all TNT här. Sen ska jag som sagt. Jag lovar att spränga. Eller skjuta en kanon sen. Men jag vet. Nej men ja just det. Det det stämmer. Jag försökte tänka hur allt funkade, men det stämmer. Det ska jag ordna. Men jag vill bara först ta all TNT och sen ska jag klara av att besegra hela skeppet genom att döda kaptenen och ja, så där. Får hoppas att det räcker och att det blir bra. Nu är det bara en kvar här tror jag. Bum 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 bum. Och så lämnade jag väl ändå. Den buggar lite. Ja, den får väl vara buggad då. Jag kan inte göra så mycket åt det just nu. Jag kan inte göra det tyvärr. Okej. Men det var allt borttaget förutom den här ja. Då provar vi att spränga den sen. Det finns inget att skjuta den mot, men ja, ändå. Då ska vi se vad som finns här uppe. Hej, hej! Ni är mycket folk. Åh, jäklar! Hej! Oj, nej! Jag blev alltså jättesugen på att använda den där. Boom! Brinn. Burn, baby, burn. Okej, fint. Nu har jag ju... Inte sån här super
armor som jag hade, som jag haft på sistone. Vad jag blev yr och sådär. Men jag hade ju inte alls någon bra armor när jag först besegrade sån här. För de här piraterna är inte så hemskt bra faktiskt. Eller då lyckades han nästan döda mig. Men det var ju på grund av att jag inte ens hade diamantarmor, tror jag. Okej, men trevligt. Då ska jag bara slänga bort den. Och kan slänga bort guldet och den. Wow! Shit, du skrämmer ju livet ur mig. Du bara... Vill han bli min kompis? Han står ju... Han var konstig, okej. Shit, wow. Okej, fint, då ska jag bara lägga bort plupp. Och så mer essenser. Okej, plupp. Och sen så var det lite mer sån här livsessens, ja. Sen slänger vi bort järn och guld. För det är ingenting jag behöver. Och så kommer jag såklart ta upp den här. Jag har så mycket guld, jag behöver inget guld. Tack ändå, hej. Okej. Kom, vem vill ha lite sånt här? Oj, det var inte det bästa. Åh, vilken fint. Och så blir jag såklart så här, yr. Eller? Det räckte inte lika länge som den andra. Ja, det är bra för mig. Hej! Kom igen då, gubbar! Alltså, det här är ju vansinnigt. Hej, du hade pistol. Har alla pistol, eller? Han har pistol. Jag tror alla förutom en verkar som. Jag vet inte. Okej, hur som helst så lyckades jag. Och så blev jag lite yr här också. Ja men så trevligt. Bort med den och guld. Om det här är första avsnittet ni ser av äventyret så slänger jag ut grejer. På grund av att jag har så mycket hemma. Och det är inget jag behöver. Några enstaka ingots. Jag gör inget guldigt. Jag är inte så blingig. Tyvärr. Men nu, det var en regenerationspotion. Och så lägger vi in mer såna grejer. Och där har vi lite mer folk, ja. Oj. Ja, det är klart att du såg mig. Jag ska bara... Finemang. Och så ska jag upp hit också. Hur tog man sig upp hit? Det kanske man inte gör. Det kanske bara var... jag tror inte det finns något sätt att ta sig... Jo, det gör det visst. Jag är dum. Okej, okay, nice. Jag ska kolla vad som är i alla kister här. Det brukar vara lite mat och sådär. Men... jag tror inte det var någonting här uppe. Men det är alltid värt att kolla. Vänder om och tittar utöver. Där har vi... Han... det var nära ögat. Oj. Där är han. Kaptenen. Men ja. Okej, okay, coolt. Hopp. Nej, precis, det var ingenting här. Då gör vi så här. Oh! Och så kollar vi här. Det var lite sånt där. Pilar och grejer. Inget jag behöver. Diamond plated scale helmet. Inget bra. Lite mer äpplen kan jag ta. Bort med den. Ingenting bra, den här kan jag ta. Mer äpplen. Gräsmatta. Det tror jag ju att jag har. Dock bara helt hemma. Liksom vid i mitt allra första hus, tror jag. Har jag sånt där. Kanske få bygga något med det. Ja, det var väl det. Då ska jag bara se. Det var den jag skulle lägga bort. Oj. Den och LAN kan jag lägga bort också. Där ska jag egentligen lägga bort all TNT så att jag vet vart jag har den. Och jag behöver inte ha två varje såna där, tror jag. För det känns inte som jag kommer behöva använda dem. Okej, men nu är jag redo att där kommer jag ifrån. Så hit ska jag för att ta mig an kaptenen och hans två små fegisar. Som bara föll ner i vattnet. Ja. Oj, du såg mig inte. Okej, det gjorde han visst. Bli inte feg. Okej, det blir han. Det finns bra, eller ja. Det finns loot i de där. Men jag ska bara döda kaptenen först. För den förra gången
den förra gången. Förra gången jag såg en snö. Vad droppade han förutom? Okej. Förra gången jag fightades mot en kapten så blev han ju bara väldigt feg. Och han försvann. Ja, nu har vi den här konstiga grejen igen. Hej, där är du. Du är riktiga. Och utan... Nej, du kanske inte är riktig. Alltså, åh! Du är konstig. Jag förstår inte hur en pirat kan vara så här. Det här är ju något konstigt. Så, där är vi kaptenen. Och där är vi... Okej, okay, nu är ni. Ni eller du eller vad, eller va? Oh shit, oj, nu har någonting. Nej, armen är kvar. Ah, spring åt fel håll. Det här är nu spännande, nu har jag faktiskt tappat lite liv. Nu kan jag det. Men vad säger som att smaka på min eld. Okej, okay. Så, bra. Ska vi se. Så studsar den tillbaka mot mig. Okej, okay. Elden kändes bra. Så, fint. Det känns som att han är mer på att döda mig nu. Sist så försvann han ju. Så det här är kul. Oj, nu är de fler. Nu är de ännu fler, åh nej. Och så blev jag mörk. Okej, det är lugnt, jag blev mörk, jag blev svart. Jag blev, vad heter det? Jag såg dåligt. Det blev natt, så heter det. Och de är ju hur många som helst nu. Det här är ju coolt. Åh nej, bort med er. Jag kan inte springa. Okej, fem. Han försvann, han dog. Jag lyckades. Men det var lite antiklimax. För han gjorde inget ljud, han bara försvann. Jag blir sviken. Men då får vi gå och titta vad han hade för något i sitt, vad han hade för skatt i sitt skepp här. Han hade guld. Och den här var ny. Destruction Cataclysm. 3 gunpowder. 3x3 cube. Wow. Nice. Det där är ju coolt om man ska mina. Och när jag har blocks of gold då kan jag ta det. Bara för att de är kompakta och fina och sådär. Hookshot har jag redan. En poison staff har jag, men jag kan ju ta den. För jag har den bara hemma sådär. Livspilar? Ja, men det är ju inte illa. Och hej! Vart kom du ifrån? Jag trodde jag hade dödat alla. Har du tagit dig upp från... Har han... Var det han... Som jag puttar ner i vattnet. Har han tagit sig hela vägen upp? Han fightar bra för hans kapten alltså. Men han kanske inte har märkt att han är död. Det är ju lite ett misstag. Mer Eye of Ender. Jag har ju redan haft sånt, men okej. Okay. Då ska vi se. Vad var det jag tänkte på? Jo, de här. Vi kan ta dem. Så tar vi mer såna. Bara för att, jag vet inte varför egentligen. Man behöver väl absolut inga. Jag vänder efter man har. Nej, jag struntar i dem. Koppar är ju alltid bra dock. Så. Det var inte illa. Och vad var det nu mer? Var det så? Var det? Det var nog det, tror jag. Okej. Okay. Ja, skölden är inte så bra. Jag tar väl den här också. Emeralderna gillar jag inte. Wait, nej, jag behöver inte fler. Och en staff utan någonting på, inte något att ha heller. Jag tror jag är nöjd nu. Jag tror jag är nöjd. Då ska vi se om jag ska prova skjuta den så kallade kanonen. Då ska vi se om vi kan plupp ta oss hit bara. Och här var den. Ska vi se om det finns någon. Finns ingenting att skjuta den på, verkar det som. Jag undrar, nu kommer det ju flyga väldigt långt. För de här kommer väl bli entities. Och så kommer vattnet putta fram dem. Och så kommer den här bara, pium! Men Okej, vi har gått om dem ändå. Så vi kör på. Och jag är rädd att någonting kommer gå åt. Hej! Du skrämde ju livet ur mig. Det var ju inte samma som skrämde livet ur mig tidigare. För han dog, men det var han har simmat runt in där nere och gått upp hit alltså. Bara för att... Ja. Nu är det slut på han i alla fall. Och nu! Ah! Woho! Okej, vi kommer ju aldrig se vart den där hamnar. Men vi vet att den flög iväg i alla fall. Någonstans hitåt i vattnet. Det fanns ingen båt den kunde hamna på. Men det var ju det här skeppet. Det var nice. Det sprängdes inte, jag fick
maxade all TNT och jag hittade en ny cool grej. Den här, vänta. I nästa avsnitt så fortsätter jag västerut. Men eftersom den där konsumerar gunpowder så kommer jag på att jag kanske ska ta den gunpowder som fanns här, så kan vi prova den sen. Så får vi säga så, och så har jag använt pilar sådär. Och så syns vi i nästa avsnitt. Ska bara se om det var någon mer gunpowder. Där hade vi mer gunpowder. Kan ta och lägga där också. Och så... så ska det vara slut på detta avsnitt. Så, bort med den kossan som är min timer. Så, ja, det var allt för det här avsnittet. Det gick ju jättebra. Tack för att ni har tittat. Ciao!